Här sitter vi nu. Nu har vi byggt lite olika. Här vill vi visa vad man kan göra. Man har väldigt mycket tid och fantasi. Sandra, vad har du för någonting här? Ska du presentera? Och mycket grejer. Mycket grejer. Så, som sagt, det är ju väldigt kul att bara, vad heter det nu, använda fantasin och komma på grejer att göra. Mm. Och med hjälp av prototyp av vävlira var min ursprungliga tanke. Ja, jag förstår det. Med tanke på att jag inte alls vet hur en vävlira ser ut och fungerar, så gjorde jag min egen tolkning av vävlira här. Vävlira, det låter, är det någon väv då? Eller ja, det är en väv. Här bak har jag som en... Kanske du ska vända på lite grann här och visa att det är en väv. Det är en väv här som driver. Det är ett litet hjul av en kakburk här inne i själva lådan. Ja, titta och där. Också har jag byggt som en som lite stränghållare här ovanpå. Aha. Och små flärpar som slår an strängarna. Får vi höra något vackert kanske? Ja, någon, alltså den, som sagt, jag vet ju inte alls. Den blev inte riktigt som jag hade... Men man ser det gå runt här. Ja. Ah, det klingar otroligt vackert. Den behöver lite justeringar, men den låter ju. Och som vi säger, allt som låter är ett lyckande. Men det är riktigt vackert. Mm. Och jag tänkte att Sandra på sin den här... Vad heter den, sa du? En flärpato. Det är flärparna alltså som har skapat namnet här. De här flärparna träffar strängarna. Därav namnet flärpato. Ni ser texten här. Flärpato. Ja, just det. Om ni ska köpa en sån så beställ det här faktiskt då. Alltså, jag har använt mig av ett golv och så en kakburk. Var det pappas nya parkettgolv du tog där? Kanske. Ja, jag ser det. Det är sån här laminatgolv. Det är stadig konstruktion alltså. Ja. Den är gjord för att ta med på resor också. Så ska ni till fjällen till exempel. Då kan man ta med flärpatorn här. Den tål och fraktas helt enkelt. Det är ett hållbart instrument. Mm, mycket tåligt. Det tåls att spela vid lägerrätten. Precis, absolut. I lägerrätten. Ja. För den då som är musikkunnig, han sitter ju säkert och undrar, var den stämd i? Det undrar de flesta. Just det, är en fråga som många har. Så vi kan inte besvara den idag här faktiskt. Nej, men om ni tror att veta var den stämd i, skicka ett mejl till precis. Oss. Precis. Ni som har absolut gehör. Vad låter det som? Just det. Mm. Men då är det ju så här att Sandra har ju sin fina flärpato. Här sitter jag med ett litet instrument. Det är ett stränginstrument faktiskt. Med klangstrut och munstycke. Självklart så tycker jag man ska kombinera bästa av världarna. Med en så kallad sonkolin. Det är ju modernt med hybrider idag. Precis. Man ska ha det liksom både drivas med luft och lite strängkraft så här helt enkelt. Så detta instrumentet, det blåser man i här. Och för att få den sköna klangen så genom instrumentkroppen så går den nu sån här tonrör här genom. Som kommer ut genom greppbrädan här ute vid stämskruvarna. Där går den guldförgyllda avgasslangen ut här med klangstruten i änden. Och jag har till och med i detta gjort ett litet spjäll. Man ser inte det, men... Här kan man reglera volymen. När man spelar en stor konsertsal, då kan man öppna upp spjället helt. Spelar man en lite mindre kammarmusiksammanhang, då stänger man spjället där. Så får man liksom det här klangen och så här. Blir lite mer spröd och vacker. Men det är ju lite för att lära sig grunderna i hur man bygger den så här. Så måste man, eller så måste man, så kan man kolla vår lådgitarrfilm. Och också den här... Klaritutfilmen. Klaritutfilmen, ja. Precis. För här har vi strängen. Väldigt behagligt ljud. Du tycker det? Jag tycker det. Mm. Vänta lite. Det är just det här ergonomin som är det svåra med det här. Så vi tänkte avsluta det här programmet med att nu framföra den här kända påsksalmen. Ja, just det. Psalm nummer 166.
B. Den är inte alltid med i psalmboken faktiskt, men eller var det version C vi hade? Jag tror det är den alternativa psalmen. Den alternativa psalmen, ja. Här kommer den. Jag spelar lite förspel här. Nu är påsken äntligen här, heter den faktiskt. Melodin som klingar bort. Så hoppas vi att ni vill komma och hälsa på oss någon mer gång i våran lilla filmstudio. Och tyckte ni det här var bra så kan ni gärna se filmen en gång till. Annars, ja. Så, tack för oss. Tack och adjö. Trevlig påsk allihopa.